Den här filmen ska handla om hur lungornas alveoler förblir öppna. Och Det korta svaret är faktiskt lufttryck. Närmare bestämt det transpulmonella trycket. Jag ska förklara vad det innebär. Vi lever våra liv vid atmosfäriskt tryck. Och Det lufttrycket är ungefär 1033 cm vatten. Men vi är så vana vid det så det är ingenting vi märker. Det innebär att lufttrycket här nere i bronkträdet är också ungefär atmosfäriskt tryck om man har öppet svalg och eh, varken andas in eller ut utan befinner sig i ett avslappnat läge. Nu ska vi föreställa oss en punkt här. Precis mellan insidan av bröstkorgen och lungan, nämligen i plevrarummet. Här kommer trycket att vara lägre än atmosfäriskt tryck och orsaken till det är som följer. Toraxhålan är under de här omständigheterna ett oeftergivligt tomrum som utgörs av bröstkorgens insida och diafragma som har en viss tonus ner till. Där höger och vänster sida är ungefär stora som en, säg, en vattenmelon. I vanliga fall så är den ju helt utfyllda med lunga som ligger slickad längs med insidan på toraxhålan. Men om lungan själv fick välja så skulle den snabbt dra ihop sig till ungefär en eh, apelsins storlek kanske. Och Det är också vad som händer om man får ett hål i thoraxväggen och det läcker in luft. Den har alltså en inneboende egenskap att vilja dra ihop sig på grund av sin inneboende elasticitet. Om ni nu tänker igen på det här stället mellan den rigida bröstkorgen och lungan som vill dra ihop sig. Då känner ni instinktivt att trycket här är lägre än i atmosfären. Om vi nu tänker oss att bronkträdet har delat sig ett antal gånger och att vi befinner oss i alveolen, slutstationen på luftvägarna. Då har vi en situation där den här luftblåsan kommunicerar upp till bronkträdet och att trycket här nere, P ALV, det är ungefär samma som P ATM, alltså atmosfäriskt lufttryck. Det förmedlas mer eller mindre ner ut i lungan samtidigt som det lägre trycket från pleurautrymmet förmedlas genom lungparankymet mot alveolen som kan ändra storlek. Vi har alltså en tryckgradient över alveolväggen från p-alv ut i interstitiet. Och Detta är vad vi kallar det transpulminella trycket, PTP. Det är lika med trycket i alveolen minus plevratrycket. Orsaken att det här är viktigt är för att när det här trycket fördelas över alveolens area så genererar det en kraft utåt. Och den här kraften balanserar alveolens inneboende egenskap att vilja dra ihop sig och kollapsa. Den här kraften håller alveolen öppen. Vi kan klä det här i siffror där p alv är ungefär samma som atmosfäriskt tryck, det vill säga 1033 cm vatten. Samtidigt om man stoppar in en liten kateter in i plevrautrymmet så kan man mäta upp ett tryck som kanske ligger kring 1028 cm vatten. Det transpulminella trycket kan alltså ligga ungefär kring 5 cm vatten. Skälet att jag lägger tid på att komma fram till den här siffran är för att förstå ungefär vilken storleksordning vi pratar om. Och som en jämförelse så kan man titta på en CPAP eller en bipap maskin Det vill säga Continuous Positive Airway Pressure maskin eller Bilevel Positive Airway Pressure. Där en CPAP brukar lägga på ett tryck av ungefär 3-7 cm vatten. Och en BiPAP växlar mellan två tryck beroende på om det är på inspiriet eller expiriet, men de ligger i ungefär samma härad. Jag hoppas i vilket fall att det ger en uppfattning om vilka krafter som är involverade i att hålla alveolerna öppna. Och det som är viktigt att komma ihåg här är att det är i vanliga fall lungans inneboende elastiska egenskaper som genererar den här gradienten och att det är den som därmed håller lungorna luftade och öppna.